Jag ser mycket potential. Mycket duktiga unga spelare som spelar runt om i Europa och några som spelar här i Sverige. Så jag är ju äldst nu. Jag har gått från att vara yngst till att vara äldst. Det är kul att vara tillbaka och jag vill dela med mig av så mycket jag bara kan. Jag menar, jag har spelat på en hög nivå ett väldigt bra tag och jag har mycket rutin. Så jag vill hjälpa på alla sätt och vis. Jonas Jerebko är Sveriges främsta NBA-proffs någonsin med 10 säsonger i världens bästa liga. Och den enda svensken som någonsin spelat en NBA-final. Men att se honom i landslaget har varit en ovanlig syn. Främst eftersom matcherna i NBA och nu senast i Euroleague ofta krockat med landslagsfönstren. I fjol gjorde han sina första landskamper på 8 år. Nu drar han på sig den blågula tröjan igen och säger sig vara i bättre form den här gången. Jag har mer tid. Jag hade ett par veckor förra fönstret och nu har jag kört i 3 månader. Så kroppen känns riktigt bra och som jag sa, mitt kärleken för basket har kommit tillbaka. Den tog sig väl bort lite där i Ryssland och hade ingen direkt bra experience där borta. Så sakta men säkert har den kommit tillbaka och nu är den här och nu har jag fått känna på lite lagspel och fått se killarna och fått träna med allihopa. Nej, det ska bli riktigt kul att komma igång. Jag tänker, du måste ju vara en förebild för ganska många när du kommer in här, många av de här lite yngre killarna. Hur är det i omklädningsrummet? Ja, men det är kul, självklart ser man det, men jag är alltid mig själv och jag tror att folk som känner mig och folk som inte känner mig kommer märka det väldigt snabbt. Att jag är en lagspelare som gör allt för laget och jag vill vinna. Jag är här för att vinna och på vilket sätt jag än kan hjälpa till, om det är på plan eller omklädningsrummet eller vad det än kan vara, så kommer jag vara där och ställa upp för de unga spelarna och vad som än behövs. Efter NBA-finalen 2019 hamnade Jerebko i ryska Khimki. Men efter en konflikt med Moskvaklubben har han nu gått klubblös i över ett år. Han säger att han tackat nej till alla erbjudanden från Europa. Målet är fortfarande att bli den första svensken någonsin att vinna en mästerskapsring i NBA. Jag fick ett par stycken här om dagen igen. Euroleague-fönstret stänger snart, men jag ska åka tillbaka till USA och se om det är någon som behöver hjälp där och så får jag ta det därifrån. Men så som det är, läget är just nu, det finns inga erbjudanden från NBA eller pågår det någon förhandling där? Då hade jag varit där. Så de kommer kolla på de här 2 matcherna. Sen får vi se vad som händer. Sen åker jag tillbaka till mina barn och min fru och fortsätter träna basket och vara redo om det är någon som ringer. Skulle du vara öppen för vilken NBA-klubb som helst? Jag vet att du har pratat om att det är en ring du vill ha, det är ju en titel. Nej, men det är ju slutspel som gäller. Det är de som kommer behöva min hjälp. De vet att jag kan komma in med rutin. Jag har spelat i NBA-slutspelet mina fem senaste säsonger där borta och jag har spelat och varit en bidragande orsak till att vi har gjort vad vi har gjort. Så, jag känner mig redo för vad som än kommer, men just nu så är det landslaget som är i fokus och jag ser fram emot att spela mot Kroatien.